Hej hej och välkommen åter här till Crazy Craft på min lilla kanal. Det har tydligen kommit in lite myror i mitt lilla hem här. Jag vet inte vart de kommer ifrån faktiskt. Men de är där och jag vill inte högerklicka på dem för att de kommer till en konstig dimension. Jo, jag har fångat en Lucky Villager som ni såg sist. Och ja, allt är frid och fröjd här. Jag har en lilla gång. Jag har hästar som jag egentligen vill låsa in i... fens, vad heter det? Grind! Det heter staket, heter det. Så väl det jag tänkte göra egentligen. Och egentligen borde jag skaffa typ... Jag gör en kista bara för den här potion-grejen här. Det är så idiotiskt, de får... Där. Så mycket potion som man fått av Lucky Blocks. Så där. Jo, egentligen skulle vi ha rensat ur lite innan också. Romantic Rose. Och det var vart jag fick den ifrån. Det kommer jag inte ens ihåg. Mat ska vi behålla. Beacon lägger vi där. Ender chest. Iron bars. Och så massa jävla verktyg. Jag ska väl ner och mina snart också. För att kunna hitta lite coola grejer. Och då har jag de här Miner's Dream. Ska jag ta med mig så att jag inte glömmer dem. Ja, vi köper det. Jag skiter i staketet just nu. Jag drar ner och minar. För jag vill se ifall jag kan hitta några typ dungeons eller någonting sånt. Det vore ascoolt. Jag kommer inte ihåg om det är någon speciell våning som de är på. Dungioner. Eller om man kan gå vart som helst. Typ här har jag... det är sån red... Fuling. Ful diamond. Vilken våning är det här på då? 26. Och nu är jag på 20. Jag har inte gått längre ner. Ja, det var som fan. Det måste jag göra. Jag måste ju gå typ ner till Bedrock och kolla. Jag borde springa runt lite, kanske leta efter någon sån här mineshaft och sånt. Här har vi guld, det är bra. Guld är bra! Den tar vi. Så har polisen. Och somna. Har inte jag någon shader förresten? Det tänkte jag aldrig på. Nej. Det var en uppdatering på modden nämligen. Då har de tagit bort min shader. Vilka dummingar! Den där vågar jag inte. Farliga. ja, jag får skjuta tjej i det här avsnittet. Jag tänkte inte på det när jag startade upp det. Jag är så van att köra vanliga Minecraft. 12. Nu kör vi en Miner's Dream här. Och Fuling. Vad är det här? Volcanic. Den kan man inte göra något coolt med. Volcanic Rock. Nej, man kan göra Volcanic Brick. Värdelöst. Titanium ore. Här är guld i alla fall, ja. Men ingen dungion så långt ögat når. Inte en dungion så långt ögat kan nå. Inte en droppe regn på flera dagar. Sån här har jag aldrig sett en stor hög. Tror inte, jag tror jag bara sett en och en. Ja, det var inte så kul här. Kanske ska springa ut lite på äventyr. Och se om jag hittar någon dungeon eller något liknande. Med sandaler i plast. Och en sko i min sko. Förvandlar jag mig till en fluga och tänker på dig. Sommaren är kort, men inte lika kort som Whip It. Diamond ore, ska vi smälta så att det blir vanliga diamonds, vart har jag kolen? Jag är så kort. Insert hobbit joke here. Popcorn! Det ska Kim på. Lägger vi där då. Vad hade jag mer då? Vibrant ore. Smälter man? Nej, den smälter man inte. Ska man ta den med en vanlig pickaxe kanske? Det kommer inte gå, va? Nej. Diamond då. Då fick man någonting. Okej. Okay. Smälter vi guldet. Hur är det med titanium? Är det samma? Nej. Block fick man då. Kan man smälta titanium? Ja, titta, det kan man!
Men jag vet fortfarande inte vad ska med vibranium fragment. Man kan göra en vibranium core. Sen kan man inte göra någonting med den. Så det var ju kul. Kul grej och så. Ja. Diamond. Gold. Och titanium ingot. Vad gör vi med titanium ingot? Inte ett skit. Okej. Okay. Dra iväg då. Vart har jag inte varit? J? Nej. M? Nej. X är det. Och sen zoomar väl ut med en knapp som att jag satt på en. Det trädet ser skitcoolt ut på... Har jag förresten en waypoint hem? Ja, det här. Bra. Hem. Där. Det ser skitcoolt ut med det trädet på... Ah, Z var det. Okej. Okay. Nu zoomar jag med också. Så. Här var det nog hus. Här borde jag varit vid den här lilla... Den där. Ja, ah, men jag sa ju åt er att jag inte vill ha er här. Difficult 0. Jag satte det förut. Jag vill inte ha era stora insekter i världen. I stan. Och så. Jag borde skaffat en token därna butt. Så det ska vara kul ifall jag hittar en dungeon så jag kan hitta en butt. Eller i alla fall någon grotta någon slag. Torn. Planet. Jag vill dra på planeten. Var fick jag diamant ifrån? Ah, den där såklart. Myntet jag slog sönder nyss. Fixa något annat också. Kanske. Jag vet inte. Jag vill ju upp här och titta om det är någon gravitation på den här. Det var det! Oi! Så. Jag tycker det är så coolt när man är upp och ner. Det var ett träd där jag ville undersöka lite. Alltså jag skulle ju bara kunna gräva mig rakt ner. Det är en sån där torn som jag inte vet vad det är till för. Ni sa att det fanns coola grejer på botten, men... Ah, där dör jag. Där dör jag. Oh. Det är anledningen till varför jag inte vill vara sån fluga eller vad det är. Firefly. För att man dör bara när man hamnar i vatten. Och nu blir jag av med alla verktyg också. Jag är inte så långt hemifrån i och för sig. Vad är tur det? Hejsa kossen, ni är fula. Ni har massa konstiga skinn på er. Enchanted golden apple cow. De är farliga. Dragonfly. Borde inte vara farliga. Fast det är i och för sig... Nej, den där är inte farlig heller. Och så UFO-tax hammer. Varför är jag... Nu är jag har min skin. Bra. Ska vi se hur mycket jag får här då. Jag har ju hela dräkten. Fick jag behålla. Jag fick inte behålla mitt lucky svärd. Så det var ju kul och så. What? Det är flygplansljud. Waypoints, latest death, delete. Ja, ingen spade fick jag heller. Det är för jäkligt att de gör så här mot mig. Nej. Får ta och titta lite. Men det är ju de där som låter. Fulingarna. Hallå brudar. Läget. Nu ska jag titta här. Jag tror jag har varit här nere redan. Men bara för skojs skull ska jag kika igen. Ser ut som jag har varit här. Nej. Jo, här har jag visst varit. Men det var bara skit. Som vanligt. Ja, det var därför jag gick upp kanske. För att det bara var skit i den här tonen. Och vart kan man gå ner egentligen då? Här har inte varit. Jo, det måste jag ha varit. Protection. Jag vill hitta... titta här. Här kan man gå ner. Ska vi se. För jag vill ju ha mer superhjältedräkter. Här har jag icke varit! Varför har jag inte varit här? Det var ju dumt av mig. Åh, shit, vilken labyrint. Jag ser marken i kartan, i hatten, i katten.
katten, i hunden, i... Den där öppnar vi. Och massa skit. Jo, men jag har nog varit här. Nej, det kan jag inte varit. Jag tänkte ifall jag hade en med shaden, för att då ser man ju i alla fall. Oh, fy fan vad grejer. Böcker, bröd, kyckling kan jag ta. Kökkeling. Och regeneration och slowness potion vill jag inte ha heller. Huh! Ska ta och spärra av här där jag varit. Den här har jag öppnat, ja. Skit. Jag borde förstå vart jag varit i och med att jag satt i facklor här. Skelettspåner. Kistan. Standard bind. Jag kommer inte använda blood magic. Skit. Jag måste ta mig längre ner i dungionen. Titta här. Jag kommer inte kunna hitta upp igen. Jag kommer aldrig komma upp. Nu börjar det likna dungion här. Nu ska vi se vad vi fick. Ett sharpness 1 svärd. En pristine zombie figurine. Den tar vi. Sadlar, vet du fan. Man kommer behöva tequila. Strength och mining fatigue. Ja, det var så fan. Ja, jag tar en tequila. Det är skitbra. Nej, det gör jag inte alls det. Jag kommer aldrig slåss. Vi har att köpa på easy. Och sandaler av plast. Okej. Okay. Nej! Inte snällt. Kommer man upp härifrån ens? Det där var rätt coolt. Alltså putten, jag blev fan rädd på riktigt. Jag trodde det skulle vara typ en... någon spränggrej av något slag. Men det var det inte. Då flyger vi upp här då. Nej! Nej. Så, och så ö, och så ufo. Okej, då vet jag att det är en piston här bakom. Det var inte snällt. Det var inte snällt. Men jag har ju ingen spade! Jävlar! Finns det någon spade här? Massa skit igen. I'm breaking. Det var kister. En massa skit. Finns det något vettigt i de här kisterna? Här var det i alla fall en name tag. Den kan jag ta med mig. En clay liksom. Vad är det här? Ruby. Man kan ju inte göra någonting med ruby. Man kan göra ruby sword. I och för sig, det var ganska bra. Plus 17. Det var ju riktigt bra. Den tar vi. En Sven Rubins. Annars var det ingenting i det här rummet. Då tar jag och spärrar av det. Så. Och sandaler i plast. Aha. Okej. Okay. Ah, ja, då har jag block att spärra av med. Så. Här har jag varit. Så. Alltså. Gravel. Ska det se ut som att det har ramlat ner liksom sten? Då kunde de ha haft sten. Egentligen. Har jag varit här? Nej, det har jag inte varit. Oh, titta där! Blind bag! Nice! Den där tar vi också, en del lille seed. Och en enchanted book. Archaeology! Hold the sneak for enchantment description. Archaeology. This enchantment reduces damage done to the wearer from many damage sources. It stacks with enchantments such as fire resistance or feather falling. However, it is possible to hit a limit on how much damage will be reduced. This enchantment can be applied to all armor types. Bra, den tar vi. Jag vill ju öppna det här direkt och se vad jag får. Gulp! Vad fick jag? Wonder Woman's boots. Ah, ja. Det blir nog bra. Den är öppnat. Den är öppnat. Borde jag kunna sätta facklor framför så jag vet det. Så. Vart går jag nu då? Jag kom därifrån. Kan jag gå in dit så ganska intressant ut. Nu.
Känns det som att jag är på ett helt annat ställe än vad jag hade förväntat mig. Ska det vara typ... Nej, det ska vara kvarts där kanske. Jag tänkte ifall det skulle vara sån här furnace-block där. Ingen bakom? Nej. Ingen bakom? Nej. Här ska vi gå in då. Nu börjar det bli klurigt att veta... Oh, creeperspawner. Dit går jag snart. Veta vart jag har varit och vart jag ska. Lustiga grejer alltså. Och så var det där det skit. Ah, guldäpple är bra. Den där skivan blir alltså inte så mycket om. Diamant, järn, nej. Jag kan göra facklor. Det är väl typ det. Det där ser inte bra ut. Aha. Det är ännu en våning där man kan gå ner i. Det ska jag fan göra snart. Men där var det skit. Facklor kan jag ta. Behöver alltid facklor på de här ställena, känns som. La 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 la. Emerald vill jag inte ha. Na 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 na. Oh, blind bag. Tre blands. Fackla. Kom igen, blind bag. Gör någonting bra nu. Ge mig något coolt. Ge mig Storms boots. Jag vill inte ha boots. Boots. Det var Kalanka som sa boots. Jag får hoppa ner här då. Har ingen vatten med mig, nej. Okej, YOLO och så vidare. Blind bag! Nu är jag riktigt långt ner känner jag. Lure 2. Disenchantment causes mobs hit to be knocked away from the player. Disenchantment can be applied only to swords. Fossil. Åh, det är en ny skiva! Den tar vi. Tänkte jag inte på att det var en annan skiva där uppe kanske också. Blind bag! Yes! I like! Och sen var det någon konstig stav här. Thunderstaff, den tar vi. Det har ingen aning om vad det är för någonting. Kan prova den direkt, kanske går det att... Åh, jävlar! Jävlar! Kolla här, vad är det? Nether Fortress. Jag visste inte att det var dynamit här under också. Jag förstod ju det, men jag fattade inte det först. Vad fan är det värsta nedder här? Vad är det här för dungeon? En cool dungeon. Ja, jag vill kika vad det fanns i blindbagsen. Storms boots, det är två stycken sådana. Och sen har vi Deathstrokes boots. Det är bara boots. Jag skulle haft med mig någon väska ner, känner jag. Ingenting kan slänga ut. Jag vill ju skjuta lite mer. Det är ascoolt, man kan typ spränga saker. Asfränt, jag ska spränga upp hela väggen. Hur coolt som helst. Här har vi en bra yxa. Trodde jag, en blind bag. Annars på massa skit. Mandane light lengthening catalyst. Nej tack. Blind bag, två stycken. Nu, shiny plate of defense. Fast jag gillar ju min lucky lucky grej här. Nice. Bara för att det är guld. Okej, okay, nu vill jag ha Wolverine, tack. Vad fick jag? Var det de? Ja, där! Wonder Woman's tunic! Då har jag alltså... Jag måste prova den här. Vad fin jag blev! Jag kanske måste flyga hem. Jag vill ju vara här, men jag vill ju flyga hem och lämna av mig skit. Legion Flight Ring! Ja, nu kan jag flyga! Åh, fy fan vad nice!
Jag kan flyga som i Creative. Åh, sånt där har jag längtat efter. Nice, tack så mycket. Annars tror jag man måste bajs. Vi tar och sortera som jag brukar göra. Nu börjar det lite någonting här. Men, jag måste avsluta här tyvärr. Jag kommer fortsätta i den här dungeon i nästa avsnitt. Så får vi se vad jag hittar typ där inne och lite där uppe också. Här ser det ut att vara någon sorts avskildaktighet för boss kanske. Vi får se. Jag kan vara i vattnet nu va? Åh, nice. Flyga som en riktig karl, det kan jag göra. Vi ska öppna den här, kom på. Webshooter. Är det Spider-Man? Nej, okej. Okay. Hur skjuter jag webb? Fju. FGH J. Nej, jag vet inte hur jag skjuter webb. Jag vill hellre ha den här, så okej. Okay. Då sparar jag webbshooten. Tack så mycket för att ni kollat. Tumma gärna upp videon och lämna en kommentar. Så ses vi i nästa video imorgon. Hej då!